Forsberg heter jag, fartygschef på HMS Ulvön. Idag så är vi i Karlshamn för att genomföra en mätning i avmagnetiseringsstationen här. Och det är någonting vi gör med jämna mellanrum för att verifiera och egentligen behandla vår signaturstatus. Att hålla nere den magnetiska signaturen, det är viktigt för att i händelse av att vi behöver befinna oss i ett minfarligt område så använder minorna magnetiska sensorer. Och då är det viktigt för oss att vara så osynliga som möjligt. Att genomföra signaturmätningar är någonting som vi gör regelbundet och det är någonting som vi är duktiga på i Sverige.